Ett misstänkt terrordåd har nu skett i Vetlanda i Småland. Men många på sociala medier undrade i flera timmar vad det var som faktiskt hade hänt. Hur har mainstreammedia rapporterat om detta hittills? Med mig för att kommentera detta har jag då Dick Eriksson som är chefredaktör för Samtiden. Välkommen Dick! Tackar! Så kan du berätta varför tog det så lång tid för mainstreammedia att berätta vad som har hänt här? Ja, det, det är lite förvånande faktiskt att eh, det fortfarande är så som det var efter mordet på Olof Palme 1986. Det var mera utländsk media som rapporterade om vad som hänt än svensk media. Det är lite grann åt det hållet det har det varit nu också. Rapport klockan 18 då i SVT, alltså tre timmar efter eh, det här eh, dådet, så eh, nämnde man eh, inte det i toppnyheterna utan det kom åtta minuter in i sändningen, ett kort telegram telegramnyhet. Även klockan 19.30, alltså fyra och en halv timme senare när SVT har sin huvudsändning, så kommer det först som tredje nyhet att det här dådet ha, har skett. Och, och TV4 är inte alls mycket bättre. De hade sin 19-sändning, så kom det inte med bland de tre första nyheterna utan bara en minut telegramnyhet. Och I 22-sändningen så var det alltså tredje nyhet. Så de, de, de eh, stora tv-bolagen är oerhört långsamma i att rapportera en dramatisk händelse i Sverige. Det är märkligt. Men det var ju också lite några som har varit kritiska till Aftonbladets rubrik kring det här. Den lyder 22-åringen var välkänd i stan i dåligt Skick. Mm. Och här beskrev då Aftonbladet då gärningsmannen som ja, att han var helt enkelt i, i dåligt skick. Uh, hur ser du på den här rubriken? Är det väldigt mycket fokus på gärningsmannen? Ja precis, man, först efter detta att man nämner eh, att, eh, det här du säger om, om, om gärningsmannen. Först efter det så tar man upp att tre personer är livshotande skadade som kämpar för sina liv. Så Det, det, det är också en märklig Eh, prioritering och även formuleringen är lite konstig för man vet ju inte om man menar att han, är i dåligt, va, att han var i dåligt skick innan han började begå eh, de här eh, attackerna eller om det var eh, som en följd av att han blev skjuten i benet. Ja, just det, för det står ju fler personer vittnar om att mannen verkar ha varit i dåligt skick. Mm. För mig det som att han var i dåligt skick, kanske innan allt det här hände. Men jag vet inte, hur tolkar du det? Nej, det, det är svårt att avgöra för Aftonbladet nämner ju att man har pratat med, med folk i Vetlanda som känner igen honom eh, i, i centrum. Så Det kan ju ha varit de vittnena som sa att han såg ut och vara i dåligt skick dagarna innan eh, det här hände. Eller så är det vittnen som har funnits på platsen när, eh, när han blev skjuten, så att säga. Men det, det, det framgår inte. Och varför tror du att man gör så här i mainstream media? Varför vill man inte? Ja, det, det, Alltså, svensk kriminologi eh, har varit eh, extremt fokuserad på gärningsmännen. Det är dem det är synd om. Det är mördarna, våldtäktsmännen som det är synd om. Det är, det, det är samhällets fel att de har gjort det de gjort. Medan man bryr sig inte ett dugg om de som har drabbats av våldet. De är liksom inte eh, några offer som man bryr sig om i svensk kriminologi och inte heller då i svenska medier. Ja, men... Jag känner verkligen igen din beskrivning här. Ja, vi får fortsätta att följa den här utvecklingen för den här fruktansvärda nyheten. Men tack så jättemycket Dick för att du kunde vara med mig och kommentera det här. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks.